Jag hälsar just dig välkommen till kkrm.se. Det här inslaget görs i samarbete med WIP VIP, Emissious Productions, Kompani 56, Skylt och Dekor. Det sponsras av Blomsterkiosken, Stars and Stripes, Holmgrens Bil och Andreas VV. Kära tittare och lyssnare, KKN är tillbaka och sitter här med Filip Krusman efter 2-4 förlusten mot Björklöven. Ja, hur tycker du att vi ska summera den här matchen, Filip? Jag tycker att vi har väl lärt oss en läxa liksom, att man måste vara mjuk inför uppgiften inför varje match. Varje match är ett krig där ute och det kommer inte riktigt ut som vi ska i första perioden. Vi får väl en bra start och får ett powerplay direkt, men som sagt, vi tappar jobbet i försvarszon. Vi gör lite enkelt för dem, de kommer innanför byxorna på oss och vi gör inte det där enkla jobbet som vi vet att vi kan och vill göra. Utan, det är lite synd, men vi har lärt oss från läxa och bygger vidare. Alla segersviter tar ju slut någon gång. Och kan man säga att vi hade lite tur i oturen att vi har många resultat med oss ikväll när Västerås, Toska, Malmö tappar poäng. Ja, det är som sagt det som är väldigt speciellt med den här säsongen, att alla lag kan ju slå verkligen allihopa. Liksom. Och vi åkte på en hemmaförlust och jag vet inte hur de andra resultaten var, men som du säger, liksom, att jag förmodar väl att Västerås tappade poäng och Malmö tappade poäng. Liksom. Det är fortfarande jämnt där upp och vi är fortfarande med, så vi fokuserar bara på nästa match. Ja, och vi ligger ju tvåa. Ja, precis. Det är som sagt, det är oerhört jämnt och det är kul när det är jämnt också. Och du fortsätter ditt poängstim. Ny fullträff idag, fast det kanske är svårt att vara riktigt glad för den i alla fall. Ja, det är aldrig roligt att förlora. Liksom. Det är det man strävar efter hela tiden, så att man får liksom få in en puck här och där. Liksom. Det spelar liksom inte så stor roll. Man vill ju liksom att laget ska vinna och det är det viktigaste. Och det är bara, det är lite surt just nu. Vi är ju ytterst nära en kvittering i slutet. Vi har tänkt i för sista perioden att när man kommer till lite fel i det så är det svårt att trampa igång. Men vi lyckas ändå, tycker jag, göra en bra slutspurt. Ja, jag tycker att vi gör ett försök. Vi får in 3-2 väldigt tidigt i tredje perioden. Sen har vi vissa lägen. Då Berget har ett jättebra skottläge och Slava, Torell. Jag hade väl jättemånga som hade några lägen. Men precis som du säger, att det blir lite stolpe ut. Det är en klubba i vägen, det är en skridsko i vägen. Ibland går inte pucken in och så är det i vissa matcher. Men, ja. Det är bara att slicka såren, titta framåt, träna bra i veckan som kommer, en veckas uppehåll. Sen har vi Karlskoga, vi har 4 hemmamatcher kvar på dessa 7 matcherna, det får vi inte glömma, och 3 borta. Karlskoga på tisdag, och då ska vi långt på ett upp. Detta kan misstänka att det kommer vara ett mycket tänt lag då. Absolut, vi har lärt oss vår läxa som jag sa tidigare, liksom, att vi vill inte komma ut som vi gjorde idag i första perioden. Vi vill vara det spelfördelande laget här på hemmaplan och vi vill komma ut med våran fart i hemmaborgen och det ska väl Karlskoga få sota för nu på tisdag. Det måste väl ändå kännas rätt skönt med den här veckans uppehåll, för man måste väl ha lite slitna kroppar efter allt hårt matchande. Ja, just nu så vill man väl bara gå ut och spela direkt när man efter en förlust, men jag tror det kan vara bra att få rensa tankarna lite och få vila kropparna och sen komma och 100% på tisdag. Vi ligger topp 2 och vi laddar om. Vi både vinner och förlorar ihop, det vet du. Jajamän. Kära tittare och lyssnare, KKN är tillbaka och jag sitter här med Erik Torell som ikväll gör comeback efter att ha varit borta med lite ryggskada. Och du kommer in och gör en bra match för dig. Ja, det är klart det känns bra för mig personligen, men vi gjorde 2 mål, men det kan bli bättre. Kanske vi har mycket chanser, så kanske vi satt dit någon mer, liksom, men vi ser att vi förlorar. Ja, du är lite inne som Krusen, man sa här att vi var inte tillräckligt ödmjuka idag. Ja, nej, men det är som du säger, liksom, vi hade ganska mycket 3-2 och sånt, de fick flyga lite på oss från, vi var i anfallszon, hade bra spel, men sen kanske vi blev tappade tredje mannen, så de kom med fart mot våra backar till, så de var tvungna att backa av lite och sen kom vi lite på rygg i egen zon, så de fick ganska mycket klara lägen, men samtidigt tycker jag vi har målchans att göra tillräckligt mycket mål för att i alla fall kvittera matchen i slutet där, så... Så är det bara. Ja, Lindskog gjorde ju en kanonmatch där bak i deras kassa. Ja, det måste man ju göra. Han gjorde det bra. Hur kändes det i kroppen för dig personligen? Med personen, ja, det känns bra. Jag har haft en sån skada så jag ändå kunde hålla igång. Liksom, så, jag känner mig fräsch och väldigt spelsugen. Så man har missat med 5 matcher, så det var jävligt roligt att vara tillbaka. Det var skönt på att hänga in direkt också. Ja, det är klart att det är roligt att sätta dit den. Så det var skönt. Sen,
som jag sa till Filip, att alla segersviter bryts ju. Absolut. Och när våran bryts idag så har vi ändå lite tur med resultatet, för Västerås förlorar, Malmö tappar poäng. Ja, exakt. Eller som du säger, vi hade väl 8 raka innan det här. Ja. Förlorar gör alla liksom, så man kan inte gräma ner sig för mycket när man förlorar liksom, utan ja, det är bara att ta nya tag om en vecka och träna på lite detaljer och komma igång, så vi kan skoja på tisdag. Sen rullar det bara på och så ska vi avsluta starkt. Ja, och Karlskoga ska bli på att äta upp detta på tisdag. Ja, exakt. Ja, men det är alltid tuffa match mot dem, så det blir roligt. Du, vi laddar, vi vinner och förlorar ihop. Ja, det gör vi. Tack så mycket.